Hej, jag heter Jelena Mitra. Jag är performanceartist och hula hoop-dansinstruktör. Och jag gör dessutom rockringar. Och idag så vill jag presentera mina nya travel hoops som jag har gjort. Och ja, de ser ut så här. De är i 4 delar. Och sen kan man väldigt enkelt då koppla ihop dem. Man följer färgerna som är på kanten här. Rosa, rosa. Och så är det en testar här. Man trycker ner. Och så sitter den. Den sitter bra där sen. Och så tar jag lila. Trycker ner spärren. Väldigt praktiska. Man kan ha med överallt. Det är inte så klumpigt på bussen eller flyget.